Hur får du din berättelse att andas medeltid eller 1950-tal? Det ska vi prata om idag. Atmosfär. Hur du får miljön att bli till en karaktär eller tidsandan att bli en karaktär i din roman. Men innan vi pratar om det här, ta och prenumerera så missar du inga avsnitt. Och klicka på den här länken här nere om du vill komma åt andra klipp i den här serien. Nu ska vi prata om 50-tal. Atmosfär är ganska underskattat när man pratar om berättande och romanskrivande. Det är ungefär som att författaren ska kunna det där själv. Det är bara att slänga in lite miljö. Men är det så enkelt? Nej, jag tror inte det. Om du ska gestalta 1950-talet kan du ju använda din fantasi och tänka att det var nog så här. Men du kan också göra lite research. Och till exempel kanske den säger att det var inte många som hade kylskåp på 1950-talet. Det skulle kunna vara en detalj som du kan stoppa in i din berättelse om den utspelar sig på 1950-talet. En sån detalj kan skapa atmosfär. På samma sätt om du ska gestalta medeltiden. Gör lite research. Leta upp detaljer när det gäller boende, uppfinningar i olika delar av världen som inte andra författare använder. Då kommer folk känna att den här författaren har skapat en speciell miljö här. Det här vill jag stiga ner i. Då får din berättelse plötsligt en bakgrund att studsa mot. Eller, om du vill, atmosfär. Så vad är atmosfär? Jo, det är den miljö, det är den luft, det är det karaktärerna ser på den här tiden. Det är deras tänkande när det skiljer sig från oss. Det är deras rutiner när det skiljer sig från våra slags rutiner. Men du kan också använda atmosfär om du skriver om den tid du lever i nu. Du kan ju skriva om din värld, men då kan du ju försöka sätta fokus på sånt som inte alla andra uppfattar en del av deras värld. Om du vill gestalta en person där du bor så kanske du ska leta upp detaljer som är specifika för just den platsen. Vanor som människor kan ha på den platsen. Gör lite research även om du skriver om din samtid och kanske till och med om din egen stad. Leta upp detaljer som gör att läsare utifrån känner ett mervärde. Visst kan det låta som en kliché om du skriver om 80-talet och någon lyssnar på Lili och Susie eller funderar över att Palme precis har mördats. Men du kan ju göra det mer personligt. Du kan ju göra att en person köar till en Lili och Susie-konsert. Du kan göra det till att en person är kompis med någon som var på platsen ungefär där Palme mördades. Helt plötsligt så blir den här övertagna klichén mycket mer personlig. Nu är det dags för dig att göra en övning. Jag ger 3 atmosfärer. Se till att hitta en lukt, ett föremål och en persons kläder som hjälper till att skapa den här atmosfären. En båthamn, en lägenhet på 1980-talet, en spökhistoria. Vi har pratat om atmosfär, ett underskattat fenomen när det gäller berättande. Men det kan komma att betyda så mycket. Lycka till med romanen!